Hej, idag så tänkte jag att vi skulle prata om etniska minoriteter. Och jag tänkte att vi kunde börja med indianer. Indianerna bodde i Nordamerika. Vem hittade indianerna? Ja, det beror på hur du menar, men det var ungefär så här. Britterna seglade till Nordamerika för att de ville kolonisera sig där. Seglandet kunde ta allt från 1 till 2 månader, beroende på väder och om det hade strömmen på sin sida. De hittade indianer och tog några som slavar. Egentligen hade de inte semiautomatiska vapen. Men detta är bara för att få en bild av hur det kan ha sett ut. Och det var så man upptäckte indianerna. Har ni några fler frågor? Vad hade de för traditioner? Vad åt de? Hur jagade de? Finns det indianer idag? Hur ser de ut idag? Vänta. Vi tar en fråga i taget och vi börjar med maten. Det var vanligt att man åt majskolvar, enkelt bröd och andra sorters grönsaker. Nästan alla grönsaker man kan tänka sig växer i Amerika. Och det var det de åt. Och jag och Filip, de hade väldigt många olika traditioner. Till exempel... Indianer trodde att man kunde kontrollera vädret med hjälp av danser i ära till naturen. De trodde att det mesta i världen kunde styras med ritualer som till exempel soldans. I varje indianstam fanns en shaman. Hans uppgift var att hjälpa stammen kommunicera med andevärlden. Det sades att han kunde se framtiden, läka sår och utbilda myter och traditioner. Och de här vapnen använde de? De använde sig av slungor, spjut, pilbåge och andra primitiva vapen. Här ser vi hur en indian jagar med ett enkelt spjut. Och så här lever ungefär indianerna idag. Men indianer idag lever inte längre som de gjorde förr i tiden. Idag kan en indian jobba med allt möjligt och är som vilken medborgare som helst. Dock har indianerna blivit stora som kasinoägare. I USA är det stränga regler för att driva och äga kasinon och i vissa delstater är det förbjudet. Men hur kan då indianerna ha blivit så stora inom kasinobranschen? Anledningen till att indianerna kan driva kasinon är att de bor i reservat och har så gott som självstyre. Som ni förstår så har inte indianerna haft det så lätt och förtryckelsen började redan när Amerika koloniserades. Jag hoppas att ni har en större förståelse av indianerna för att det här kommer på provet.